Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights. Titta! Titta nu va! Oj! Hej! Ah! Aj, mitt hår! Long time no see! Senast jag vloggade måste ha varit, det kan säkert ha varit 5 månader sedan eller någonting. Och som ni ser så har det ju hänt lite sedan dess. Eller hur? Alltså senast jag la ut någonting var ju precis innan jag skulle få barn. Jag var höggravid, jag andades kraftigt. Jag vill göra något slags påskpynt att lägga ut här. Och nu är vi tillbaka och det här är... Lova! Säg hej Lova! Mm. Jag kände bara att jag var sugen på att komma tillbaka lite. Att försöka vlogga lite igen. Och att liksom dela med mig lite av vad vi gör om dagarna. Så mycket är det ju inte. Det är mest vardagsgrejer. Men att det är kul att dokumentera. Ha med och ja, dela med såklart. Men ha kvar lite själv också. Att ha kvar filmer. För jag känner bara att dagarna och veckorna bara går. Tiden går. Och man glömmer bort liksom att dokumentera det. För det här kommer ju vara så kul för oss att titta på. Längre fram nu. Allt eftersom att Lova växer. Idag så har vi tänkt att vi ska åka till Lovas mormor. Eller min mamma då. Och vi ska hänga lite där. Och så ska jag faktiskt försöka pyssla lite medans Lova så kanske middag sen. Jag vill använda alltså pressade blommor och sånt som jag har. Och försöka göra en ny typ av pyssel där. Så vi fortsätter därifrån. Hallå. God morgon, gumman. Oj. Det var lite gött. Ja, det tror jag nog det är. Kom, kom gumman. Så här är vanligtvis en dag att hon somnar en stund. Sover kanske 20 minuter. Och sen vaknar igen. Och så, ja. Och så fortsätter det så. Och ofta så är rytmen att hon sover, hon vaknar. Hon vill äta efter en liten stund. Hon vill leka en stund. Och sen... ja, hon har lekt. Så blir hon trött. Och så vill hon inte somna. Till slut somnar hon. Och så sover hon 20 minuter. Och så börjar hon igen. Lite sover just nu, eller hur? Mm. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. Okej, Lova sover en stund. Jag vet liksom aldrig om hon kommer sova 5 minuter, 20 minuter eller en timme. Förmodligen inte en timme. Så att under tiden nu så tänkte jag passa på att pyssla lite. Jag köpte en ny glasskärare här veckan. Jag har liksom försökt använda lite billigare, lite sämre kvalitet innan. Och jag kan inte säga hur många glasskivor som har gått sönder. Tack vare att det är så dålig kvalitet på dem. Men nu äntligen har jag köpt en ny. Och bara för det så jag tror... Den kommer från Silberschnitt, ett tyskt märke. Den skär hur bra som helst. Jag visade för några dagar sedan hur det ser ut när jag skär i glaset. Så om du inte redan gör det så följ mig på Instagram. För att där visar jag massa olika saker som jag gör och hur jag gör. Jag har i alla fall skurit ut nu några sådana här glasprismor. Och det jag vill göra nu är att jag tar 2 sådana här. Och så skär jag dem så. Och sen emellan här så kommer jag sätta pressade blommor. Det är jätteviktigt att de är pressade och inte färska. Och sen så ramar jag in dem. Jag förvarar mina pressade blommor i en sån här. Jag tror att det här är
en fiskelåda, verktygslåda kanske. Ja, den här köpte jag i alla fall på Dollar Store. Jättebillig var den, kostade alla 40 kronor eller någonting. Så att jag har två såna här. Här är den andra. Där. Och här förvarar jag mina pressade blommor. Eller några av dem. Det är ett litet urval som får plats här i. Jag älskar ju julen. Jag är besatt av julen. Och då tänkte jag kanske att de här går att hänga i julgranen. Det hade varit jättekul. Så att vi får se hur de här blir. De kanske är lite stora. Man kanske skulle kunna göra några som är något mindre också. Och så testa. Sen är det dags då att hänga upp i julgranen eller i ett ris. Så, det är dags att köra igång. Inramade och klara de här. Jag ramar in dem i, med kopparfolie. Och sen så ska jag löda på litet hänge här på baksidan. Så att det går att hänga upp med ett snöre på. Kanske inte ser nu riktigt. Jag är jättenöjd. Jag tycker de är jättefina. De kan vara lite i det största laget. Jag skulle vilja prova lite längre fram och göra några som är kanske pyttelite mindre. Men jag blir nöjd, jag tycker det är jättekul och jag älskar att kunna skära ut egna former i glas och inte bara liksom vara låst vid vad som finns. Jag försökte beställa sådana här faktiskt online i ungefär den här storleken, just prismor, nej, romber kallas de väl. Då skulle man köpa ett helt parti sådana och det skulle vara jättedyrt. Men det här var ju glas från Loppis som kostade nästan ingenting och så ska jag upp i det. Så att det är helt klart skillnad på priset. Men vad skulle ni vilja se att jag gör för olika former nu framåt? Och sätter i blommor på det här sättet? Det skulle kunna vara andra typer av former. Alltså fyrkanter, trianglar kanske. Kommentera gärna här under om ni har förslag på vad jag skulle kunna göra för olika saker med den här tekniken. Så, vi är tillbaka från mammas lägenhet. Ut till stugan där vi just nu bor. Jag ska berätta lite i en kommande blogg faktiskt. Vad det som kommer ske för oss nu framåt den här hösten. Det kommer bli väldigt spännande höst. För vi kommer flytta in i ett nytt hus. Men jag tar lite mer om det längre fram. Jag sparar lite på det. Jag tänkte visa lite nu vad det är jag odlat den här sommaren. Alltså det ser jätteklent ut. Jag gjorde en rabatt nu i våras. Och jag förodlat blommor in i små krukor och så. Och jag valde bara blommor och växter utifrån hur de skulle se ut. Antingen som torkade eller pressade. För jag vill göra olika saker med det har jag tänkt. Så att jag har ju valt nästan bara eterneller. Jag tänkte visa några av dem hur det ser ut. Här ser vi, ja nu kommer jag inte, ja, jo men det här kallas nog Dondo Blue tror jag att den kallas. Och här är lite olika risp kallas de. Jag ska visa vad det betyder. Här har vi alltså risp. Och risp är en typ av eternell. Alltså att man kan torka den och att de kommer behålla formen och färgen bra. Så kan man göra saker med det. Och om man hör lite... Nej. När den börjar torka. Då när man drar fingrarna över den. Då är det nästan som att det låter risp, risp. Jag vet inte. Jag hittade bara på nu att det är därför de heter det. Men det kanske inte ens är så här. Okej, här är jag vackra... rosenskära som växer upp. Alltså jag kan verkligen rekommendera rosenskära till alla som vill odla. Kolla hur stora de blir. Det blir som stora buskar. Och ju fler man plockar desto fler växer upp. Så himla härligt. Här bakom så... Jag hade ju tänkt att det här skulle bli en blomsteräng. Det bara växte upp några få blommor. Så det var inte så mycket. Men ja, det ser väl trevligt ut antar jag. Och sen här runt omkring
så är det ett hav av, alltså jag vet inte vad de här blommorna kallas. Jättefin liksom, ja, cerise eller vad man säger. Supertjusiga, så att de växer som ett hav runt den här odlingen som jag har här. Och här har det varit jättemycket vackra valmo. Stora valmo, kornvalmo. Ni ser, det är några som är kvar här. Och då har jag rensat ut, i mitten har jag rensat ut en hel del valmo. För jag tänkte sätta dit etanellplantor så att de kan växa till sig. Men alltså, jag vet inte om ni ser. Kolla, alltså de är avhuggna. Alltså de har ätits av, rakt av. Och det här är sniglarna. Det här är mördarsniglarna. Så jag blir tråkig. Ser ni? Det här är till och med ett slemspår som de lämnar efter sig. Veta hur irriterad jag varit på de här sniglarna. Samtidigt som jag kan knappt slå ihjäl flugor. Jag fixar inte det liksom. Så jag har ju plockat sniglar varenda kväll. Plockat. Sen har jag gått bort en bit och så dumpat dem där. Men på något sätt så de är inte alltid tillbaka. De förökar sig. Väldigt tråkigt. Men ja, så att, det var ju etanellplantor som jag satt där. Som jag ätit upp praktiskt taget. Så att, jag har faktiskt fått sätta etaneller i krukor en bit bort. Jag ska visa hur det ser ut. Här ska vi se. De här har faktiskt fått vara i fred. De har inte hittat hit till krukorna än. Och då är det sidenetaneller som växer i de här två krukorna. Det blir rosa små underbara blommor som man kan torka. Och jag ska även testa att pressa dem faktiskt och se hur det blir. Här i, ska det vara en mix av olika jätteetaneller tror jag det. Ja, de här borde jag ju sätta ut i jorden nu. På lite olika platser i trädgården. Men alltså de äts ju upp direkt av sniglarna. Så att jag vet inte. Jag kanske provar att sätta ut några stycken igen. Nu när de har blivit lite större. Jag får prova det. Alltså hela sommaren så har vi haft såna här mördarsniglar överallt i trädgården. Jag blir så trött på dem. Jag har haft sådana här mördarsniglar överallt i trädgården hela sommaren. Alltså jag blir så trött. Jag tar ju bort dem. Jag slänger dem liksom en bit bort i en slänt ner. För att tänka att då ska de ta sig upp för en slänt över en väg. Alltså jag är inte för att klippa sönder sniglar eller hälla kokande vatten på dem. Det är inte min grej. Så att... Ja, nej, det är inte min grej. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know, if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Då ska vi se. Här har jag nu plockat lite. Här har jag plockat silverek. Det här ska pressas. Och här är vad jag har tänkt att torka nu. Det är lite olika etaneller. Blåklint till lite olika färger. Till exempel. Här var den här Donder Blue. Och så lite risp. Och det jag gör med de här är att jag knyter upp dem i snöre. Och så hänger man upp dem upp och ner. På ett mörkt, torrt ställe. Och så får man vänta några veckor. Jag har faktiskt en gammal garderob här i källaren. Jag tänkte visa hur jag har gjort. Jag har faktiskt tagit vanliga galgar. Och så hängt upp på dem. Om vi tittar här så ser vi. Här har vi lavendel. Här har vi lite olika risp. Här är en sån här sidenetanell. Den är precis hängt upp och torkat. Så den är inte färdig än. Lite längre in här är sånt som faktiskt har torkat lite längre. Så här ser vi till exempel olika blåklint, lite mer lavendel och så vidare. Så det här kommer bli förhoppningsvis härligt pyssel sen i höst. Life is a winding road. Så, nu har jag vattnat. Och jag känner att jag är så himla trött. Alla småbarnsföräldrar
skrattar ju liksom åt den när man tror att man ska hinna med en massa saker när man får barn. Sen vill jag hinna med lite roliga saker, alltså pyssla med och sådär ändå. Det är jättekul att vara med Lova, men inte men, det är jättekul att vara med Lova. Och alltså innan man skaffar barn så trodde man att man kunde vara trött ibland. Det är ju ingenting mot vad man känner. Det är som att man är konstant superminus på sömnkontot. Så är det. Men Lova är inne nu med Kristoffer som är hemma från jobbet. Och hans föräldrar är här också. Jag får avsluta vloggen på den här gången. Men jag tänker att vi syns snart igen. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Det stödjer min kanal jättemycket. Gör tummen upp. Och allt det där. Och följ mig såklart också på Instagram. Det vore jätteroligt. För där lägger jag ut massa saker också. Så syns vi snart. Ha det bra.